Hej, klockan 13.32. Det är måndagen den 21 oktober 2024. När filter, jag har ju kall den här högra skadade armen mycket, så jag har ofta så här filt på mig. Och när jag började med det för några år sedan, så sa man ju där, måste ha den här filten? Ja, jag har kall den armen. Ja, men snuttig filt. Jag tror att det här är så snuttig filt. Men riktigt så är det inte, utan det är för att hålla armen lite extra varm. Ja. Mariella och Alexander är båda lediga idag. Som har varit iväg och ätit frukost för ett tag sedan. Som att komma hem än. Så gått upp och duschen nu. Jag lovar, det är inget snuttefilt. Ja, lite. Men det är skönt att ha extra. Jag har ju... Först en tröja under långärmad. Ganska tunn. Och sen den här... tröja ovanpå. Och så på armen har jag två grejer till. En tjock som min mamma har stickat. Och en tynn som jag köpt. Som jag också så stickad grej. Och så det har ju mycket skydd ändå där. Och sen på handen har jag två stycken strumpor. Ett par strumpor. Så det blir två stycken på samma hand. Och det är dålig situation i den där skadade armen. Så när jag sitter så här brukar jag ofta ha så här ändå. Jag hade inte det. Länge tillbaks. Och fast jag hade mycket på att märka att jag blir kall ibland. Kommer i smärta och sånt. Så att jag brukar försöka. Och när jag kör bil då brukar, har jag också en filter. Som man kan på med. Den är lite svår att den sitter kvar. Som man ska precis. Man rör sig lite mer när man kör bil. Och när jag jobbade förut. Då var det svårt. Då hade jag också när jag körde till och från trakten filt. Som man kunde lägga på. Men när jag jobbade på trakten kunde man inte ha det. För det mesta eftersom att man rör sig så mycket. Men däremot så försökte jag ta på mig lite extra. Då. Ännu mer. På högra armen. Det är det att man kan klä på sig jättemycket om man vill. Och klara sig bättre. Men jag vill inte ha det på resten av kroppen. Det blir för varmt. Utan därför vill jag ha bara på högra kroppen. Igår, högra kroppen, högra armen. Som är skadad. Och igår till exempel när jag höll på här ute med trädgården. Då... Jag hade en extra tröja också som jag har, och jag har några sådana, och det är en som är som här, tröjan som är under nu för tjockare som jag klippt av vänster arm på, så höger arm är kvar och en del av överkroppen, så har jag också på mig. Ja, så jag kollar lite på YouTube nu, att slå igång till, jag tar mina tabletter som jag tar varje morgon. Jag har duschat och grejer, så jag tar mina tabletter. Det här är de. De här två längst ut hade mina. Skriver K på dem också, så vet jag för säkert skull. K-käll. Så, nu ska jag kolla lite på YouTube. Katten ligger i sängen förresten. Så han inte bädda av sig. Där ligger katten. Och så är täcker där borta. Från min frus sida. Kudd och täcke. Och det är för att hon har lagt sig. Jag vet inte om hon låg i soffan då. Här låg Alexander i sängen. Ibland snarkar jag. Då brukar hon gå och lägga sig i soffan eller här. Ja, här hon ligger. Plus att hon tycker att madrassen är bättre också. Hon har ju problem med ryggen. Och vår madrass har blivit nedluggen, liggen. Och så här madrass, den kostar ju en bra slant. Den här tjocka. Den var inte så jättegammal. Men jag sa att man kan ju bara byta den här. Översta tunna madrassen, för där så blir vi kanske, det kanske räcker, det blir mest den som ligger, de blir som lite gropiga när man har dem några år, men de har gått och lagt sig. Jag gick och lag mig, då hade man hela sådana i soffan här med filt, så jag stäckte ner allt utom den här lampan hade jag varit en, och så gick jag lag mig, för hon såg så skönt här. Och sen hade de gått och lagt sig i vår säng. Jag tror, jag är osäker på att den märkte det. Men jag tror jag märkte att den låg där ett tag. Och sen hade de, jag tror hon sa till mig också att den snarkade. Så gick hon och lagt sig i Alexanders säng. Passar guldfärgar, passar till de här. Mässing och guld i samma färg. När de har
så här ringar och sånt på ställen de visar, då är det för det mesta mässing, inte guld. Så man ser ju ringen ser ut ändå, för ser likadant ut. Däremot känner man inte tyngden, för guld är mycket tyngre. Hej då allihopa. Du ska lägga upp den här filmen på YouTube. Så väntas den uppladdad. Kolla på den. Hon är 22 minuter i två nu. 13:37, 13:38 ungefär. Så det tar väl ungefär kanske kvart i. Då kanske den är uppladdad och klar. Kanske innan dess. Och då ska kolla på den här filmen. Och sen ska jag kolla på en annan film. Sen får jag se vad det blir på YouTube. Antar jag. Hej då allihopa. Och sen ska jag säga en sak till också. Att jag ska ta på så mycket mobilen då. För jag kände nu när jag vaknat. Fingrarna som svullna på vänster hand. Och jag kan se om man syns om man gör så här lite. Och lite svårt att röra. Man kanske överansträngde dem igår när jag höll på att städa här. Så, och på mobilen så här. Det låter att det är inget jobbigt. Men det är det. Det är mycket. Inte jobbigt direkt. Men man rör fingrarna. Lite onaturligt så här ibland. I längden med jobbet. Så därför ska jag ta på så mycket. Men dit ska jag kolla på YouTube. Eller Facebook och så. YouTube, det kollar jag på TV. Och sen när Marella ska titta på TV sen. Då kanske jag kollar på grejer på mobilen också. Men om man inte klickar på grejer så här. Då är det inte så. Då kan man försöka hålla så att man vilar fingrarna. Mera. Än om man ska på spela spel och klicka på olika länkar. Så. Ah, ja. Här är min. Nästan så snuttefint. Värmefilt. Som de ska vara till. Och Maria brukar också ha filt. När som har visat nyss där. Nej, det var inte där. Alexander så här har hon. Ja, här. Har filt. Det finns flera filter också. Så ibland brukar Maria också ha filt och titta på TV och så. Det är skönt. Och här brukar jag ligga och titta på YouTube. Kommer jag att göra nu när jag tittar på den här filmen sen. Och då tycker jag skönt att ligga den här soffan. Som är kort här, det låter dumt. Men då kan man ha bena utanför här. Och fötterna utanför. På den här. Då kommer ju antingen för att ligga krokig. Eller också kommer fötterna på den här grejen. Och då får man ingen stöd under benen. Det är bättre att skönna fötterna utanför. Här. Och sen extra kudde under benen stöd. Och så kudde för huvudet. Och för Mariella däremot, då ligger hon bättre där. För hon får ju plats innanför. Det ser ut som att båda två sitt soffor. Men den där soffan är mycket större. Så det är två rymliga platser. Det är mer som en tresits än den där soffan. Så att den räknas sig som tresits också, fast den är gjort som tvåsits. Så där vid fönstret är mindre alltså. Så en fåtölj som man kan snurra på och vika upp fotstöd och grejer. Som jag inte gör så ofta, för fotstöd är skönt att ha. Men sen om man ska ta in dem måste man slå in ganska hårt med fötterna. Ut har man ju bara knapp socker ut, men in då får man slå in det själv. Ha. Hej då allihopa. Det var en lång film om nästan ingenting. Men nästan ingenting, det är någonting det också. Hej då.